됐어? 야, 빨리 나.
Jag mente Frida. Det är verkligen sånt att du prövar på mina. Alltså, lag måste vi träffa på sig. Så att vi inte känner. Det var Theo sitt första. Jag lagde första, det var inte det. Det här går över oss. Ja, ja. Tack. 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 Vackert mål från Rikke. Det var Tia igen. Är det bara hur eller är det Stop the summer!
det er hårdt, altså. Og bistet. Rikke Løkken. Det er 21-18 til Ragnhild. Nå går det gjelder perioder, og så kommer det mye av det. Nå går det gjelder perioder, og så kommer det mye av det. Det var Rikke sitt 7 mål. Du skal få en prat i maten. Det var Hanne som skulle ha på Nordstad. Ja! Very good, Malin. Sperre? Ja, det var nok sperret av Hugo. Hugo kan skaffe den bøyden her. Ja, jeg er sikker på at Malin bør til feil sted. Det var nok det. Det var skritt. Det var nesten litt minst en skritt situasjon. Redning.
publikum. Come, come.
Lärlingen ökte ledelsen av Nicolino som skådade. Oj.